Kan det dök upp några fler tokar med helikopter då? Han sa ju att det är lite tungt, men han sa till oss att det var det tyngsta han har lyft med. Oss? Ja. Ja, han sa, men jag gillar när det går stadigt, sa han. Så när jag sa Trilva så bara, ja nu går det ju fullt, så nu har jag inget mer. Det har gått med. Nej, vi är min packning tror jag väger med mig 196 kilo. 186 väger jag. Jag fick inte lasta någon. Ja. Oh, jag är under 10, ja. Ja, men då var vi framme. Nu bara hitta något lite läställe att slå upp tältet på. Men jag tror kanske här någonstans kommer man undan. Här kanske. Jag har ju stortältet med mig den här gången. Fick ju med oss några extra gubbar den här turen då. Krille och Daniel. Det är nog bra det här. Vad säger du? Det är dåligt. Är det dåligt? Ja. Kommer SMHI. Men vad fan, solen är ju framme. Alltså det här, det är både inte gott. Nej. SMHI har ju alltid varit en stolt sponsor till oss, men... Det är ju ett par dagar kvar. Det är bra det kallade väder, så vi får prova jackorna vi fick. Ja. Jävligt, jävligt bra jackor. Ja, riktigt. Arbete och fritid, Strömsund. Satt en brodyr, men han sitter lite under flärpen här. Det var för att inte förstöra vattentätheten i fickan. Ja. Det är smart. Riktigt bra. Riktigt snygga. Snygga. Jag synd vi inte hade dem på förra turen när det kom en... Ja, det skulle inte regna något. Nej, men... Lillskuren. Då skulle det vara fint. Ja. Men då levererar SMHI, så vi hoppas på det den här turen. Ja. Och nu har vi ju höst. Det är fan det sjukaste någonsin. Det kommer inte en regndropp i hela Sverige. Men där vi var. Grogga skrev ju det. Var fan är ni alltså? Det finns inte ett regnmoln i hela Sverige. Men ni lyckas ni. Ja, vi gjorde det. Tack. Ja. Toppturen då. Om en timme eller två. Klurar ju på den där då. Och gå. Ja, inte nu eller? Men nej, men alltså... För fiske. Ja, precis. Har vi fått några snygga presenter av vi? Ja, jäklar. Det blev enat vad bra det blev. Blev glatt överraskad. Ja. Blinkar i böjka. Tack för att ta emot. Men vad fan? Växer. Vad gör du med kepan? Den jävla svampen har jag inte sett förut. Va? Grosan. Ny jävla svamp. Men vad fan? Ja, det stämmer det. Jag bara hitta en. Kanske finns någon fler här. En växer i trä då. Och de växer någon annars då. Ja, men helvete. Svaj i svaj. Det är grepp vi har. Nu ska vi kika. Det är en Daniel. Hur ska du trivas sena dagen? Ja, det beror ju på om jag måste strypa krillen i natt. Jag sänker den här. Ut på den där myra. Ja, det är bra. Kamin och hela fadrullan. Ja, det ska ju bli nollgradigt till natt. Så. Ja, vi fortsätter resan. Mot nästa förläggning. Jävla hop mjöl. Lite mat. Fiskehov onödigt. Ännu mer öl. Jag undrar vem fan som flyttar upp i. Va? Ja men. Det är kamin och det är helt jävla bostadshus. Men vad fan, det blir bättre att ni vinglar hit och sen vinglar ni hem.
Men vinglar man hit så lär man ju aldrig vingla härifrån. Nej, inte du då. Nej. Nej, du nickar ju av dig mössan då, sen men sitter ju du. Basta är det där om man vill. Bastu, relax av det och sen sova. Massage. Här på händning. Om du vänder dem mot Robin. Men det här är det Simon som brukar stå för den. Ja, då. Vi är på den, ja. Man kan lita på dig. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Riktigt gammal flaska. Det är Lukas Multron 9. Det är ingen crush. Det här är ingen crush. Det kanske, är, du kanske, hör du själv om det. Blodbad. Du kanske får en crush när du dricker. Får du prova den? Nej. Danne provade, han sa att han gosade in i helvete. Var det exakt de orden han sa? Han kanske menade det. Det luktar ju för fan finken. Ja, det är det ju. Det filtrerade ju genom en Skogaholmslimpa. Men vad fan god han. Då jävlar. Den tyckte Patrik var god. Vanilla eller? Nej då, det var konstig smak. Men, av det var väldigt konstig smak. Johannes Ört, det ska vara nyttigt, det säger de. Det ska vara nyttigt. Det ser inte något nyttigt ut där eller? Jag googlar på det, man ska inte dricka det med alkohol, men det är en nysens. Ska man inte blanda det med alkohol? Nej, jag skojar. Det blir som absint och, vad heter han? Hattan. Det var inte så jävla farlig ändå. Eftersmaken var god. Ja, jättegott. Present från Genidrage. Se vad det är för kul. Han är skitlit, man kan tänka här. 7,5 8 grammare. Kanske 11 grammare i och. Fan vad snäll. Se om det är någon fisk då. Ja, gick Ulf verkligen något andra håll? Ja, han gick förbi mig. Ja, men Patrik knäppte byxan nu. Ja, jag ser så nöjd ut. Jag vet inte. Han, Ulf kutar runt. Ja. Kom alltså! Han kom så här. Ja, vi har tagit det på ett bar jävla. Ska du ha vin? Nej, dricker bärs nu. Vin. Hörde jag att du och Kalle kom bra överens på vin? Nu börjar det komma svart tyga. Jag hade svart i blicken. Jo då. Du kommer ihåg.
som det var igår. Kalle kommer nog inte ihåg, om jag kommer ihåg det. Jodå, jag kommer ihåg. Jag berättade den historien nyss. Han har berättat sin version. Nu ska vi ha din version. Vad hände då? Det var du som var en idiot, han. Ja. Ja, just det. Det är så här man startar. Hur var det? Han har druckit lite vin nu också. Bara jag bar in Kalle till hans tält i alla fall. Och sen lämnade han där och gick därifrån. Jag gick väl själv av mig, tror jag, i samma veva. Men... bakom Kalle. Men dagen efter sa ni, sen for ni ju bara. Ni gav ju fan i mig. Vet du vad han sa? Börjaste. Nej. Han sa så här att bär allt du orkar bära så tar jag resten, ja. Var det så? Exakt så var det. Jag bar fan packningen din, en del av den då. Ja, men på kvällen tror jag att det bräkte ur med att ni skulle fara åt helvete allihop. Ja, det var ju ett tom hot. Men det var nog på kvällen innan du bar in med tältet. Det var väl någon jävla jobbsnack som jag rök ihop med. Det brukar ju vara så. Ja, vi var sagt det. Vi skulle lämna jobb utanför. Jag tror att det var farsa vi började bråka om. Om jag vill minnas det rätt. Hans fel. Ja, det är ju hans fel. Det är han som ska stryk. Ja, men nästa gång tar han. Jävla gubbjävel. Ja, men ni är ju här båda två. Ja, lite vänner. De står ju längst ifrån varandra. Ja. Ja, men det var väl glömt 5 minuter senare. Ja, Kalle kom ihåg allting. Ja, berätta allt i vissa detaljer. Ja, ja. Det var ett bra vin ikväll. Då tar han sin hem. Först sa han så här, ingen vin för mig, sa han. Det blir inget bra. Och sen reser han sig upp, men ett glas. Och sen bara berättar han allt. Sist jag drack Krille vin. Som gör. Ja, det är hans fel nu. No. Det var en Krille. Men det är GV vin, så att... Ja, det är fint vin. Blir brillorna på snäsaren här och sitter här. Eller bra eld, tycker jag. Jag kände temmetsklukten lång väg. Nej, inget inte droppe, var går inte. Nej, det var nog fan. Det är så här brukar se ut vid en lägereld. Ut i fjällmarkerna. Det varken ryker eller eldas något. Inget eldas. Och en jäkla hop med ljuging överallt. Underbart väder. Som de förutspådde. Alltså det är helt makande. Jag har väl typ efter det någon gång. Jag började lära känna. Robin, du har ett sammanlagt där vi väl uppåt 7 stycken. Ja, jag tror vi är 70-80 pers. Nej, 70-80 stycken är vi väl inte. Ja, vi väger ju om man ska räkna med. Ja, du väger som 70-80 pers. Ja, det är skillnad. Då tar jag åt mig lite. Det är fint. För jävla fint. Det var typ vår eller höst, men det var kallt som fan på alla tjockisar förstår vad jag menar. Ja, det var det. Jag tänkte, ja. Drick lite vin ikväll. Fin. Finsmakare. Ja, finsmakare. Och det är GVs röda. Som enda stuga. Han smakar väldigt bra. Det är morbror Linde. GV. GV Persson. Svarningen behöver man ingen ris. Tappen, nej även nu. Nej, men jag har gjort det en gång i Jens tält. Ja, men jag har inte det nu då. Ja, men det är inte mitt tält. Det är jävligt tält. Dumt att göra det här när du har gjort det en gång innan. Ja, i Jens tält. Det är ju en jävla skillnad. Det är lugnt det. Ja, gör ni inte ditt eget då kanske? Ja, men det här är inte mitt tält. Inte den Simon. Va? Den här Simon. Den här Simon. Simon. Nej, men det var Jens. Vi får kalla honom för Thornberg. Nej. Jo. Nej, det är Simon och sen är det Ekdal. Ja, precis. Du får ju säga Ekdal. Ja, det här är Simon och sen sa vi Ekdal. Exakt. Han heter ju också Simon. Jävla trevlig kille, det är ju. Vad jag säger. Ja, lite trevligare än dig. Ja, men det är inte så svårt att vara det. Nej. Det var rätt. Ja. Nej, men jag spelade ut en öl i Jensas tält. Då var vi typ
5 kilometer syd om där vi ligger just nu. Jag lovade att jag skulle bära upp 10 öl på valfritt fjäll, men jag skete det. Tur för mig då. Kom de 20 år? Ja, men jag drack ju upp ölna, så att trist. Jag bar upp dem av, men jag drack. Jag bar upp dem, men jag drack upp dem av. Ja, det gjorde det. Det gjorde det. Ja, då var jag och garderober som drog någon fisk idag, eller? Jag har väl dragit flest som vanligt. Ja, det gjorde säkert. Ja, det gjorde jag. Förutom de 8 som jag släpar upp. Vi hade ju fan inte 8. Jo, kom, kolla! Nej. Jo, fan. Men du såg ju dubbelt när du kom. Så ja, okej då. 4 då. 4 var. Men det är fortfarande 4 mer än vad du hade då. Om jag såg dubbelt. Nej. Jag har 6 i min låda, ja. Ja. Eller, ja, det lät jävligt konstigt. Jag har 6 i min låda, ja. Det gick fan bra idag alltså, speciellt för Simon. Tog och fiskade lite an i någon pöl där borta. Med tungan. Ja, nappa bra. Nappa bra, helvete vad det slog till. Ja. Vart lite för mycket av det goda. Det blir det, ja. Ja, men det, jag tänkte jag går ut starkt och sen plana ut bra. Och sen jag säger som då. Det är ändå en 20 fisk. Jag tagit tror jag totalt. Så det finns ju fisk här. Det finns men fisk, ja. De stora de är inte här. Men. Ja. De finns säkert här. Ja. Men de lyser med sin frånvaro, så att säga. Men jag tror imorgon blir det lite mer fokus på fisket. Det blir en bra dagstur och bra med... Tar vi med oss något range och får med oss en hygglig lunch så kan vi nog gå en bit. Ja, det tror jag. Och så bär du och gör den. Jajamän, det lugnt det. Ja, nej, det är en tidig kväll idag och så... Kliver vi upp sent imorgon. Så kliver vi upp sent imorgon. Vi syns imorgon. Hej. I'm aware of the bonds that were created today. When you told me that sure there's a way. Water so still and my pain has gone away. The air is much cleaner after it rained. Follow my love, except it's in spring air. Follow the moment to the sun. There's a call for new beginnings here. Let the sorrow of yester disappear. Let your body be new. Det är en liten kattunge. Det kanske är jag då. Krillis jävla snarkningar vibrerar ju. Till ja. Vårat tält. Mm. Ja. Jättehögt. Tänkte han låg utanför husvagn förra helgen. Eller hur vi sa bara rrrr. Det är därför inte han fick sova husvagn för att snarka. Vad har du berättat om det där i Vemdalen? Nej, vart fan var det då? På dansgalan? När de gav hyra ett annat rum på grund av dig. Nej, det var ju det. Det är ja. Först gick han och la sig i badkaret. Men Stefan Reinhammar har ju varit med om det där då. Det är ju 2 gånger. Ja, det var ju han gav ju hyra ett rum. Det var ju... Nej, det var ju genom... Färviken. Ja, exakt. Det var det flera Stefan gånger. Stefan Larsson var det. Jag hade legat med öronproppar och grunna i badkaret. Hörde ändå Krille. Fick inte. Vad fan var jag som betalade rummet? Ja. Stefan vet du vad det är täcka natt upp på. Ja. Du toppar en lund där. Ja, det är hemskt alltså. Jag minns en gång när vi spelade poker och Tommy, då somnade du i vardagsrummet. Alltså, det kändes som väggen skulle lossna. Vi var tvungna att fara ut från vardagsrummet så vi gick och spela. Det är det som är så konstigt. Mm. Och vet, jag har ju varit med den här så många gånger. Jag blir så förbannad att brotta ner honom och lägga honom på mage. Och han är så full och helt lelig och så tar det 2 sekunder och ligger han på ryggen. Så snarkar han. Det är därför vi provar att döda honom flera gånger. Det är så jävla svårt. Du lät fan inte. Jobbigt. Det går inte.
Ja, okej. Okej. Ja, men just det här, bara han läggs på sidan och slutar en snarka. Ja. På en gång, det är som direkt. Ja, så tänker man, lägger man kuddar och stockar och grejer, faller upp där. Åh, vrian så direkt. Jävligt jobbigt. Skulle du ha fan hitta flavare mark? Rulla in något kanin eller till? Luta där hit. Ja, men gör det, lägg med kinden där och så sitter du fast kanske och bränner fast där. Så du kan ligga på rygg. Skulle du inte ha tejpa fast en fotboll bak på ryggen så du inte kan... Kanske ska gjort det. Nej, men fan, nu låg jag på sidan. Nu sa du ju någonting. Ja. Kanske sätta en kniv med tejp som spetsen in mot ryggraden. Gör lite ont där. Nej, lite ont. Ha en korkskruv och så på en sån här liten fällkniv. Kan dra in den och varv först och så gör lite ondare när den ligger på ryggen. Ja, var framme med något vatten här nu. Tänkte se om det vill sen då. Det var snårigt här. You want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Robbie. Miss the ones you know. I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. Man var liten den där. Någonting. Ja. Han oj. Det var fri. Fri. Åh. Åh. Med ripa. Vi släpper väl tillbaka den här då. Ja, vi gör väl det. Säg det. Varje jävla kast alltså. Ändå en liten bättre size. Av det vi har fått i det här vattnet. Så när kan få simma tillbaka sen. Kul! Jävligt är ju att jag hade ju velat komma över här någonstans, ja. Jag var inte sugen på vada heller. Se om jag tar mig ner en bit då. Om det går att ta sig över. Annars har jag långt att gå.
Kallt var det. Nu är man bra. Slipper jag gå tillbaks. Hoppas det går att slipper göra det här fler gånger. Det märks väl. Lite otaktiskt springer från Robin när det var han som bar på lunchen, men... får överleva på ölkorven. Nej, men vi har väl något kast här då. Det är samma vatten som vi har stått och kastat på förut hela tiden här. Då stod vi på Anders sida där. Det ser ut att vara rätt så långgrunt här. Så vi får väl se. Se tillbaka en bra bit ut här. Frågan om det står något här inne. Får pröva. Stod ju fisk här då. Sprattel. Åh, genidrag. Det var en ganska bra bit. Det var ju storlek 7 ungefär på händerna. Grabbarna är på den sidan. Det är här, ja. En bra bit. Fin. Fin och rött. Rött. Ja, just det. Catch and release. Ah, det som vi gör här. Jävligt. Fan, det var ju bäst i biten hittills. Ja, fan. Jag tog det. Att du tog den då. Jag låg ju halvsov lite bort i. Ja, sen det var hörde skönt. Du börjar gorma och leva också. Ja, nej, nu jävlar har gett du dra iväg och. Jävla solen skina. 10. Sen ger vi oss. Och så var lite mindre än där. En sprallig. Liten men sprallig. Jävlar, Kalle. Ja. Ja, lite mindre. Lite ja, mindre, helt. Men ändå fin. Ändå fin bit. Ändå fin bit. Skål, bada. Ja, ni kanske undrar hur det gått för mig och Kalle då. Ganska bra. Lite så. Sämst är att man må ju bära hem skit. Det är ju. Det gör vi väl med glädje, va? Det gör vi med glädje. Vi är väl typ 3-4 kilometer från kampen. Japp. Kalle drog ju med sig förlängningen hans. Han kan ju sova här ikväll om man vill. Men jag vet inte fan om man gör det. Men ja, rätt som det är så. Det var nästan oförskämt bra fiske. Vad jag säger. Ja. Ja, det... Det här är sällan det är så här. Bak där då. Och bak där ute då. Och det är bra size på fisken i den här kärn. Är det? Löst fiskekort har vi inte... Ja, det... Vi hade sagt... det i tanken. Ja, i tanken. Men sen gick det inte att göra det. Nej.
Det är ju smällen om man får ta det. Kan vara bästa för dagen för mig. Det är ju inga monster, men så sjukt mycket fisk. Sjukt kul. Kolla vilken dag. Ja, vad är det här? Ska man börja ha det så här, Kalle? Har du fått någon fisk idag då? Jajamän. Tre. Tom. Fisk har vi tagit som bara den. Ja, det har vi fan gjort. Och sen, ja, helt underbar kväll faktiskt. Vi har gått lite idag faktiskt, men det är som, det var värt det alla gånger. Ja, fan, att gå hit. Det är, vad kan det vara från kampen? 3, 3,5, 4 kanske. Ja, en kilometer. Men vi har testat vatten efter vägen. Och sen fått bara smått där egentligen. Ja, bara smått. Men sen, tills vi hamnar på den här jäveln. Ja. Här har vi tagit bra size. Och mycket. Överallt. Mycket, vartannat kast nästan. På hela kärn. No. Och man ser ju, det bakar ju. De kommer in nu på kvällssidan. Klockan är 6, kanske. Ja. Fan. 5. 5. Ripjägare. 16:46. Ripjägare har vi hört. Ja. Ute som bara den. Ja. De får ju ingenting då. Men det smäll. Det smäll upp på berget. Där, vad fint det. Där är Kalle. Kalle Lindberg. Hammelard. 0644. Man, kolla. Jävelen. Vad fint det. Här kommer han. Mannen med det stora huvudet. De flottaste benen.
har de kortaste benen. Ja, det är jag. Vart har du varit hela mitt liv? Jag har varit och fiskat, ja du då? Ja, det har jag och. Har du fått något då? Ja, åh, fan. Skapligt. Skapligt. Och så har jag ju plockat kantareller och så i något helvete. Sade du det? Ja, typ en hel kasse med. Skönt. Tänkte passa. Det är synd att du inte tog med den här påsen så jag var tvungen att gå 2 kilometer extra för att hämta den. Ja, men det tycker jag om att gå. Men hur fan kom du från det här hållet nu då? Nej, jag tog i höjder när jag kom ju där uppe någonstans och ner där. Vad har du slagit ihjäl dina bröder eller? Nej, men jag lämnar dem. Ja. Ja, ja. Så jävla bröder. Fan vad jobbigt det var att gå. Fy fan. Ja. Jag, jag har ingen aning om vart grillad andan är alltså. Jasså? Nej. När tappade du bort dem då? Jag lämnade ju dem och gick med Patrik, men och sen Krille sa så här, det går säkert att hoppa över och gå på bättre skia där. Kommer så var det ganska långt hopp och så sa jag till Patrik, det där är långt det. Så Patrik bara hoppa och så här, låg han och kramade sten i vattnet. Bara började hela byxorna och allting. Bla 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 bla. Det är därför man har byggt om nu. Åh. Och inte fick du med det på film heller. Det var ju ett under att jag lyckades hoppa över. Gud förbannat. Jag har ju badat 2 gånger idag. Var du? Ja. Jag fick ju klä av mig och gå över. Ja, där vid forsen. Jag tog ju första vid vattenpallen där jag försvann. Ja, där Patrik hoppade och ramlade. Men hur fan, vadå hoppa? Där gick vi inte hoppa. Nej, tydligen. Jag lyckades fråga exakt. Mig. Jag lyckades precis. 3 steg är ju ingenting mot hoppet jag gjorde alltså. Det, jag gjorde ett hopp i 3 steg. Lätt. Lätt. Men det fattas så här. Ja, det fattades 5 centimeter som man. Ja. Men det är inte nordigt spökte. Jag kan kasta bort några bomber. Fillingarna nu. Ja. Har ju inga andra byxor. Men det vart ju fint väder då. Nu... Helvete. Ja. Det var ju... Ser du? Vake. Det krullar ju av fisk här. Ja, alltså jag var ju borta... Bort över... Där någonstans. Jag tog ju säkert 15 bara på... En halvtimme. Men ingen matfisk egentligen? Nej, det är ju samma size på alltihop. Samma. Tog upp 2, tog med mig det. Ja, vi har de här. Vi. Ja, du har det. Ja, det har vi. Han har det. Ja. Det var dit vi gick idag. Ja, det var fin fisk. Ja. Jag fick 3 jävligt fina. Helvete. Ja, jag fick väl 10, ja. Ja. Ja, lite bättre än alla andra. du kör de här då? Ja, det är... Ska vi smörtäka några sen då? Med fisk. Och här kom nästa man. Du stannar du? Vi hittar ingen Kristoffer och Daniel eller? Ja, vad har hört. De skrek alltså. Ja. Men de är på rätt väg. Så de får fortsätta skrika. Ja, men de är på väg hit då. De är över början av sjunden. Oj, oj, oj. Va? Han var fan tung han att bära hit. Det ser, ja, det ser fan tungt ut det där med. Det blir ju lite pirra. Och då har jag släppt tillbaka allt. Då har vi släppt tillbaka 30 stycken då. Ja. Jag tänkte ta upp fisk imorgon. Ja. Det var ju bra. Bra med fisk. Mm. Min är längst ner i ryggsäcken. Du också fisk. Kalla har ju lika mycket i sin rygga. Fy fan. Det var inte dåligt med fiske. Han var fan ingen rolig att bära den där klykan hem eller? Oh. Det är en snygg i motljus. Är det? Oh. Men jag är svag. Nu jävla hängtupp där. Va? Va? Fan, säg du. Ja. Kanske är det. 2 hängtuppar. Ja, men det är ingen hängmaga i alla fall. Nej, som ni har. Var det dags för en blodbad? Jävla hår är Robin. Att han är, ja.
Åre. Vart är Dan och Krill då? Ligger de nere? Skiter de? De har slagit ihjäl varandra. Nej, det, ja, de är kvar de. Ja, de är väl samma bäck som jag simmar. De simmar en dom. Det var god. Nej, jag är nöjd med Patrik. Den där. Fan blodbad. Ja. Det var god. Ja, fan. Nu är vi här igen. Loka. Smultron lime. Loka. Nu får ni fan höra av er för att så här mycket jävla reklam, mycket reklam för drickat som ni har ni fan aldrig fått alltså. De flesta som är ute, som vi är. Som vi är. Ja, men de kör ju Loka dem. Och det, ja, det är ju gott. Kanske som det inte såg ut innan, men inte när då. Nej, men du visar ju något annat. Jag vet inte vad du höll på, men du har ju fått någon vismak av fjällluften in kanske. Ja, jag vet inte fan, det är ju som en promille vatten här då. Ja, vägen dit. Ja, det är precis vaka, men där är rörare. Smak av smultron och så känner man den här limen. Limen som kommer smygandes upp så här han gör det. I gomseglet så här. Ja, som en sur uppstötning. Nej. Nej. Så kan vi inte säga till Loka eller? Simon ska prova en annan. Ja. Jag fick tre bra size, men sen var det dött. Prova typ 10 olika drag. Jag och Fadle, vi drog ju om en typ vart. Uppfriskande jättebra är det ju. Filmämne. Smak av. Ja, men det är ju, man känner ju smultrarna. Det syns ju på färgen om inte annat. Kan vara lite utgånget på datumet den här. Ja, det är det ja. Jag tror det. Ja, det ser ut som det är 2012. Ja. Ja. Men det brukar vara en fin årgång det. Ja, men det är det. Ja, men bra dag. Ja, det är det där och mycket. Jag håller Simon på med smarrigt. Här är fjällbörjare. Två hårdbrödmackor och lite kantareller. Kanelknäcke eller vad är det? Jajamän. Det blir nog bra. Riktigt gott. Ägg, vad har ni jävla med? Men slutar direkt då? Nej. Bypant. Det är hemma. Jag fattar inte hur vi ska få in den där helikoptern. Det är ju som bara de där kassarna på sidan. Ja, men jag tror inte han vill ha in ens helikoptern. Det går att klämma fast i korgen och gör det. Man knyter ihop den här riktigt så. Öppnas så ligger det burkar hela vägen så ser den vart det har varit. Vad fan? Jo, men vi stoppar in den där bak, för vi hade all bärs bak i skåpet. Och så hade vi bara fattningen in i kupén. Tjejen förnedrade oss där, hon sa ju, ska ni bara vara ute i 2 dagar? Så gör den då. Ja. Nej, och så visar jag väskan då. Jaha, ni ska bara vara ute i 2 dagar. Man kan ju ta det lite lugnt då, för det blir inte full igen. Tydligt det. Thought you'd be the one for me. Won't you tell me how you feel? I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try. Have
ju hem då. Ja. Jag har haft en jävligt bra tur. Förbannat bra. Riktigt bra. Kalle med oss. Långt över. Vi tog med Kalle oss. Bra väder, bra fiske, dåligt folk som vanligt. Men bra. Exakt. Bra folk. Ja, det var en riktig jävla toppen, toppen tur alltså. Ja, riktigt bra. Bra fiske. Ni har letat jävla massa svamp som ni har tagit med. Ja. Jävla massa. Var det Patrik som fick störsten? Jag tror det. Jävla fjant. Visst fan. Fick åka helikopter med hela Nord. Det gick ju bra det ju. Han är duktig på att flyga. Ja, duktig på att flyga. Robin är ju lite åkrädd. Men satan på vägen ner nu när vi skulle landa så bara... Så han bara, just det, var du som var höjdrädd, ja. Oh, jävla sjukt. Det gick ju bra när jag var högre upp. När man började komma ner och det skvalpa lite så här. Så... Det var inte lika roligt längre. Svängarna blir ju också riktigt. Ja. Oh. Ah. Summerar det hela med att det var jävligt, jävligt fint. Jävligt fint. Oh. Det är bara att gilla videon och prenumerera på kanalen så kommer det kanske lite mer då. Är han full då? Oh. Nej då.